Perfekt, gud vad snyggt. Hur är läget? Jag mår jättebra, hur mår du? Jag mår fint. Mm. Och hur, vad har du för förväntningar här på kvällen? Jag är mest laddad att få uppträda. Och få kolla på de andra uppträdarna. Det är nog det som jag är intresserad av mest. Och vad kan vi förvänta oss av ditt uppträdande då? Jag tänkte göra nog någonting som inte har synts på Mello. Det här är Grammis. Det här är ju en ganska stiff tillställning liksom. Alla är så jävla häftiga. Så jag tänkte göra någonting som jag tycker om. Det är dansa, sjunga. Jag tänkte svänga lite funk, lite soul. Sånt. För jag tänker om man är i ett sånt litet stiff sammanhang och det är lite så. Är det alltså svänga som är det bästa receptet? Eller vad är ditt tips när du är i en stel situation? Att vara sig själv. Att bara ha kul. Och våga le. Det tror jag är ett bra recept här. Du började ju nästan nämna Mellon där och sådär. Mm. Jag tänker för din kära partner där. Hur tänker du hur det går för henne? Jag tror det kommer gå jättebra för henne. Hon är fantastisk. Låten känns bra. Jag har inte koll på numret. Det har jag faktiskt inte. Men det ska bli spännande att se vad de hittar på. Jag är inte på plats, men jag kommer sitta bänkad framför tvn. Och rösta. Och rösta, som fan. Men du, ikväll, du är ju också nominerad här för årets låt. Hur känns det? Jättekul, det är fantastiskt. Det är andra gången är det. Det är fantastiskt. Förra gången vann jag. Men det skulle vara kul att vinna igen. Hur tänker man? Hur förbereder man sig innan? Liksom? Är man så här, går man runt och är säker på vinst? Eller hur tänker man? Nej, alltså när det kommer till själva nomineringen och vinstmöjligheterna så tror jag alltså, det är 10 låtar som är grymma och jättestora. Och jag tror inte min har chans där överhuvudtaget. Så jag är bara glad att vara nominerad. Men det jag fokuserar på ikväll är bara mitt nummer. Men har du förberett ett tacktal? Jag skrev ett tacktal samma dag som jag hörde att jag var nominerad. Och sen har den legat i min mobil. Och jag kan den inte. Så vinner jag så, vilket jag inte tror, så kommer jag ändå ta upp den där och försöka freebasea kanske. Gäller det att hitta det bland alla anteckningar och sånt då? Exakt, det är några anteckningar ner tror jag. Ja, men stort lycka till och ha en bra kväll.